Okej, Jenny. Vi börjar med din inkomst. Så har du CSN, du har underhållsstöd och barnbidrag. I genomsnitt får du ut ändå 20 300 kronor per månad. Sen på utgiftssidan nu då. Din totala boendekostnad är 8 400 kronor. Egentligen är ni ju två vuxna som bor i det här hushållet. Så att du borde ju betala halva hyran. Mm. Och istället är vi idag i en situation där du betalar hela hyran. Så att den här boendekostnaden är ju väldigt hög. Mm. Då går vi vidare på mat. Och där blir det en totalsumma på 6 400 kronor på mat. På transportkontot då, trots att du inte själv äger någon bil, så har du en transportbudget på 3 100 kronor varje månad. Okej, vi går vidare till kläder och det är inga större konstigheter. En kostnad på 900 kronor. Sen så är det ju faktiskt ovanligt, men det finns en liten sparande pott. 100 kronor varje månad till dina barn. Mm. Fortsätt med det. Okej, Jenny, vi går över till övrigt som innefattar en mängd olika småbelopp, olika shoppingrundor. Så här ligger den summa på 6 500 kronor totalt. Du ser lite förvånad ut. Ja, jag vet inte. Helt ställd alltså. Och det säger sig självt att i och med din ändå blygsamma peng in och ganska mastiga utgiftsposter, så blir det så att du måste finansiera ditt leverne med lånade pengar. Mm. Och det har ju hunnit gå både till inkasso och i vissa fall till kronofogden. Sen har du ett privat lån till din mamma. Du har en ganska stadig pott pengar som du är skyldig CSN. Så det betyder att den här månaden är din samlade skuldkostnad 11 200 kronor. Det här är din sanning. Om du orkar, Jenny, så tänker jag att du räknar ihop den totala summan. Jag får det till 36. 36 600. Du ligger alltså minus med 16 300 kronor just nu. Varför jag blev ledsen är väl för att man får se verkligheten. All ångest och alla känslor och allt bara kom. Jag föreslår att vi sätter oss ner och pratar om hur ska du göra framåt för att städa upp det här. Verkligen. Okej, då gör vi det.